217 högst upp. Än klarare kan man detta se hos Plinius, efter vilkens uträkning ifrån Spanska sundet till Zilis är vid pass 6 mil. Dädan till Lixis 8 mil, vilket ligger vid den största floden ute i 28:e tavlan. Dädan till floden Suber 12 mil. Dädan till Sala 12 mil. Vilket gör tillsammans 38 mil. Det är 2,5 grad vid pass. Och där invid säger han att talet har gått Atleberg vara. Vilken uträkning stämmer nästan in med det mindre Ptolemai Atlesberg som förr är omtalt. Men Plinius säger strax där nedanföre att det är allt ovisst, typ Polybius som var enkom sänd av de romare att besegla världen. Han säger att ifrån ett stort berg in till floden Aratin är 120 mil och tädan till Lixium 50, det gör vid pass 11,5 grad och det svarar mot det bergen som är ute i 28:e tavlans 95:e figur. Under 21:a höjdsgraden. Åter säger Plinius att Agrippa haver mätt ifrån Lixo till Rutebis 80 mil och sedan in till Barke 160 mil, vilket gör 16 grader varest de svarta murianer bo in vid en stor flod, Bambulus, där i många krokodiler och sjöhästar finns, vilken ingen annan är än den nu kallas Tombolus, av hela landskapets namn som han går igenom. Och detta stämmer in både till namnet och höjdsgraden med alla de nya landtavlor. Så och det grymma vilddjur som alla sjömän och Blau i sin Atlante, så och de andra afrikanska skribenter vetta att tala om, finnas i denna ström. Så och de svarta murianer där bo, nämligen mellan 15:e och 18:e höjdsgraden. Därdan säger Plinius seglas i 10 dagar till yttersta västersörudden, vilket är Cabo des Palmas ut i den 5:e gradshöjden och den 10:e middagslinjen, vilket gör 20 grader och med det förra 16 från Lixo 36. När man räknar vägen till sjöss efter den stora bukten på Afrika och stämmer så det närmast in med Ptolemai Cornuhesp och är så inte ett kap och det värde som somliga mena, ty det svarar mot varken mot Plini eller Ptolemai ställning liggandes för ändan av samma flod Bombulus eller Niger. Vilka floder är och allt än, fast hon några stora åtskilliga oshaver. Men ut i detta rummet sätter Agrippa så som Plinius förmäler Atlebergen, vilket blir då det berget som än idag alla Ostindie och Guyanske farmen vetta att tala om och är så stort att det synes i sjön och ses av Filippo Pigafetta i hans Afrika beskrivning där han säger: dessa är och de vittberömda och mäkta höga bergen som portugiserna kallar Sierra Leona och av den orsaken att det synas i sjön och sträcka sig in till stranden,
så hava nu somlige ment dem vara de rätta Atlebergen, ty alla de andra hava intet av dessa kännetecken så mycket jag har kunnat erfara av dem som de afrikanska resor beskriver vilket berg av Agrippa haver hållits för Atlesberg, som synes av Plinio sägandes. Här ställer Agrippa Atleberget, där andra sätta det ytterst i Mauritania. Det är in mot spanska eller Narva sund, där Eferif ligger. Vidare säger Plinius att åter invånarna hålla berget Dyrin, som efter Plini i uträkning stiger från norre Salafrod, liggandes vid 33 vid pass högdsgraden till 6 grader vid pass. Och då blir detta berget inte ett Ptolemaiberg, djur benämnd, utan Durdus, som ligger ytterligare, som ligger under 27 höjdsgraden långt upp i landet. Se andra tavlans andra figur. Ytterligare säger Plinius att Svetonius Paulinus, som borgmästare var i Rom i hans tid, haver sagt att när man överför dessa berg, som han menar kallas Atle, så kommer man till den stora floden Nigrum, där murianerna, elefanterna och andra stora vilddjur och ormar är. Och således blir det berget som ligger vid den 20 höjdsgraden kallat Atle, som förr är omtalt. Nu av det att en sådan ovisshet om detta bergets namn och lägenheter finnes hos skribenterna, och att det kännetecken som de allra äldsta hava om det skrivit stämma inte in med något berg i Afrika, så äro många lärda komne i den meningen att detta berg skulle vara upp diktat av grekerna, såväl som de hyperboriska eller norske bergen och de hesperiska lustgårdar som läsas kan i Clarivossi i notis till Pomponium Melam, folie 36 och annorstädes. Men sannolik hade det bättre sett upp på de allra äldsta skrifter, såsom Homeri, Hesiodi och de andras skalder, samt Platonis och de märkliga Apollodori-ord, och vid de äldsta tider levde. Och jämfört med våra skrifter och landsorter, så hade de utan möda funnit det rätta Atlesberg, inte ut i Afrika utan här i Sverige hos de norska. Så kallar Apollodorus, där han beskriver Herkuls bedrifter. Det elfte svåra arbete som vart Herkule av Eurystheus pålagt var det att han skulle taga utur de hesperiska lundarna de gyllene äpplen. Dessa voro intet, som somliga mening är, ut i Libya, utan vid de norska höga Atlebergen, vilka äpplen Juno gav Thor till en äktenskapsgåva. Dessa äpplen förvarar en odödlig drake som haver 100 huvuden.
Tyfonis och eki... nej, son. Vidare säger han på sidan folie 130. När nu Herkuler kommer till det norskas Atle och han tillförande var genom Prometei försiktighet rådder att han inte själv skulle resa till att taga dessa gyllene äpplen utan begära att Atle ville det göra och att han finge så länge stå i hans ställe och hålla himmelen på sina skuldror. Vilket skedde. När nu Atle hade tagit ut ur Asparlunden de gyllene äpplen som, och kom till Herkollen, vilken tyckandes att det var något svårt att hålla och bära himlen och därför ville göra åt sig en huvudgudda på det han kunde lättare draga en så svår börda. Atle detta hörandes lade ifrån sig de tre gyllene äpplen och tog till sig igen himmelen. Således fick Herkul äpplen med vilka han reste sin kos. Men det är och andra som säger att Atle inte förskaffade dem åt Herkul utan Herkul drap drakan. Tagandes dem själv och skänkte dem åt så Eurystheus, vilken gav dem åter Herkul igen. Av honom fick sedan Minerva dem, vilket förde dem åter till det norska. Vilken förde dem åter till det norska. Ty, det var oheligt att annorstädes dem förvara. Detta bekräftar nu vår gamla Edda vidlyftigare, fast icke alldeles med samma ord och omständigheter. Ty det må man aldrig vänta ut i ens tingsbeskrivning ske. Och så mycket mindre som den ut i de äldsta tider är hänt, så som för är vist. Ja, på sidan 8 är vist. Okej. Jag vill först kortligen indraga summan av Edda. Vad tillfället var till dessa gyllene äpplens rövande. Efter det vidlyftigare äro ut i Edda. Och sedan själva Eddas ord när man kommer till det som är märkeligast att införa. Ut i 51:a mytologin förmäles att när de tre gudar Atin eller Atle, Loke och Heiner varandes tillsammans på en resa slaktade en oxa vars kött ville inte kokas, då kom en örn och sade att där det ville giva honom så mycket han kunde bli mätt, så skulle det väl kokas. Örnen lovandes detta, men när han grep sina klor till kokgrytan tog han för snålt till, vilket Loke förtröt och slog örnen med en stång. Örnen fattade stångens ena ända med klorna och vid andra ändan fastnade Loke. Örnen flög så sin väg och släpade Loke över Alf och Klappur så att armarna begynte för honom verka
Dock ville örnen inte släppa honom på sin bön förrän han måste lova honom att vilja skaffa i Danam ut av gudarnas sal med sina gyllene äpplen, det hon förvarade. Nu följa Eddas ord. Det uträttade Loke på förestämdan tid, låtandes idorna ut om Asgard i en skog som säger att han haver funnit äpplen som kosteliga voro och bad att hon skulle hava sina med sig och jämföra dem med hans. När hon kommer ut ur skogen så kom Tjasse jätte i Örns hamn och tager Idun och flyger bort med henne i Trymheim till sitt bo. Ut i den 52:a mytologin läses huru såsom strax när dessa äpplen voro bortrövade blev gudarna gamla och grå och därför rådslogo hur de skulle få dem igen. Blev så slutet att Loke skulle plågas till dess han skaffade Idunam tillbaka med äpplena, vilket han gjorde tagandes på sig Frejas valshamn och flög till Jotunheim och vände Idunam i en svalas liknelse förandes henne tillbaka med äpplena. Vad vidare sedan hände kan där läsas. Ut i den 24:e mytologin ser man dessa äpplens dygd hava varit att när gudarna åldrades och det bete av dem blev av det så som unga. Så många omständigheter som våra skrifter och sägner om dessa gyllene äpplens rövande förmäla är och intet till de grekers öron komne. Skilja och deras och våras skrifter något i personernas namn. Dock komma det överens i det som förnäms där, nämligen först att de gyllene äpplen bortrövades, 2. Att det måste levereras på sitt rum igen, 3. Och att detta allt är här på vår atlantiska ö skett, där både landet, berget och sjön kallas efter Atles konungens namn, som nu vidlyftligen av Platone, Homero, Plutarco och Apollodoro är vist. Därför säger och Apollodorus rätteligen att det är fara vill som en annan mening om allt detta hava än denna som förtalder är. Vad dessa gyllene äpplen hade att betyda och vad deras kraft var skulle vi längre fram betyga. Vi ville nu Apollodori mening stadfästa av Maximo Tyrio och sedan av de allra äldste grekers skalder såväl som andra lärda mäns skrifter.